Who knows? Nathan comes. And you make me a mess. I'm a bitch. I know. And you. And the rubble stuck. Sjung vår låt. Där är min lillebror. Robin, du ska röka den här. Det går sant det? Han ska röka halva, annars sticker jag. Hur går det för dig? Robin.